Hej mina kära vårvänner, nu är det underbart. Ljuset har kommit tillbaks och det finns massor med blommor. Idag så har jag arrangerat blommor i olika små flaskor. Och då kan man binda ihop dem i olika konstellationer precis som man känner för. Häng med nu så ska jag visa hur jag gjort.